Hallå igen. Här kommer kanske sista mattekluringen. Äter ni såna här? Jag försöker få mina egna barn att äta såna. Det går så där. En burk har jag köpt då på hälsokostaffären här i Ystad. Och en burk kostar 89 kronor. Och i burken så finns det då 60 stycken sådana här små vitaminnallar. Ungefär hur mycket kostar då en nalle? Gör en så noggrann beräkning som möjligt. Men ni kan faktiskt få rätt även om att ni inte har exakt på öret rätt. Utan jag vill att ni uppskattar ungefär hur mycket en nalle kostar. Gör en beräkning, lämna till mig. Lycka till!